Vad kan du säga om årets upplaga? Alltså, det är helt fantastiskt. Alltså, vi är förmodligen över 770 deltagare idag. Vi har inte exakt antalet än så länge, men det är en fantastisk ökning sedan förra året i Halmstad. Och det är lite av branschen i ett nötskal just nu, skulle jag vilja säga. Att, branschen går bra, alla jobbar jättemycket hemma på sitt lokala regionala plan och sen vill man komma hit och nätverka. Och, vi förstår också att det är mycket affärsavtal mellan både leverantörer och stadsnät som tecknas under de här dagarna. Så att förmodligen är det en hel del affärsvärden som kommer till. Jag är här som deltagare, så idag har vi varit på styrelsemöte på morgonen och ska gå på olika seminarier under 2 dagar nu då. Mm. Tycker du det är viktigt med sådana här dagar? Det är fantastiskt viktigt. Det är oerhört viktigt att få träffa liknande branschmänniskor, att få utbyta erfarenheter, men inte minst att få reda på vad som ligger i pipen framåt för Sveriges del. Vi har aldrig varit så många på någon årskonferens eller något evenemang som vi inom föreningen har ordnat innan. Så för 200 år sedan så bor 3% av jordens befolkning i städer. Och går vi sedan 100 år framåt i tiden till början av 1900-talet, då är motsvarande siffra 14%. För första gången i historien så bor fler människor i städer runt om i världen än som inte bor i städer. Det var jätteintressant det här seminariet om utveckling och städer och var folk bor liksom. Vad tycker du om dagen än så länge? Jag tycker det har varit intressant. Det är ett bra möte, man träffar mycket folk här och kan prata med varandra och utbyta erfarenheter och lära sig nya saker. Vad är det bästa med Stadsnätsföreningens konferenser? Utbyte av erfarenheter och nyheter. Jag är politiker då, och jag tycker att fler politiker borde delta på de här konferenserna faktiskt. Vi ska ta fram en strategi. Inte bara vilken strategi som helst, för det fanns ju en sedan tidigare. Det höjer ambitionsnivåerna tydligt. Nej, jag brukar tjata om det här, men samverkan är det absolut viktigaste. Men det är så mesigt. Nej, det är inte tungt mesigt. Okej, vad är ditt optimala sätt att nå framgång i samverkan då? Ja, i dagsläget för att nå den första bredbandsstrategin och i förlängningen blir det en digitaliseringsstrategi. Och är det så att det är någonting man saknar i programmet, så hör av er. Det är mitt tydliga budskap. Alltså, kom med tips, det är vi beroende av.